jag har väl en förväntan att de inte ska tycka att jag är töntig. Att jag är en riktig gnällbältes tönt. Jag tror att de blir intresserade av min konst, och det hoppas jag mest att de blir. Och mitt skådespeleri och sådär. Nej, det är lite konstigt att se sig själv så här stort. Jag gjorde det första gången 2009. Men då var jag en liten roll där hos Roy Andersson. Det här var från Jannis, en kompis på jobbfabriken. Häftigt. Jag ser att vi tittar på filmen av mig nu. Men nu kanske det lossnar. Men nu har jag ju så stor roll hos Roy här. Så det är ju upptagen i 2 år. Man får ju inte bli divig. Så länge man inte kan försörja sig på det. Så får man ju skärpa sig. Jag trodde en del skulle resa sig upp och gå. Tycka det var tråkigt. Men de skrattar ju mycket där, tyckte jag. Och jag skrattar ju själv också. Jag är ju lite exhibitionist också. Så. Och sen har jag ju lite vana i och med att jag har gjort Felix-reklamen och sådär. Då får du ha det så trevligt ikväll. Ja, det är nog inte så svårt när man blir bjuden på öl av Roy Andersson.